Nej, köpte buss. Who are you? All right, nu är det så här ska den här stå i förhållande till bastrumman. Kolla, Johan Ray Wynn! Nej! Fan, du kan gaina upp trummorna nu då! Fan, kolla här! The unorthodox trummickning av Säfflefjäll. Nej, the orthodox då då. Stammar inte, jag har ju en mick när jag spelar in mina skivor, en enda mikrofon. Den här ska då sitta så. Vad är det för kvalitet på tyget i tröjan? Let's celebrate the smart. Det är den jäveln också, nu är jag på att flytta på den. Du, är det någon som saknar sig? Vi kan lyssna sen, vi kan göra... Du förklarar det hela. Sladdar. Kolla den här. Vilken tycker du är coolast? Den trumman eller storebilden? Nej, det spelar inte. Det är lite... Jag tycker att den är lite stadigare. Den låter som lägga sådana, det ligger konstant på dem hela tiden men vänder och vrider på det lite grann. Du kan prova lite då. Så 26 tagningar vänta då. Okay. Jag tycker det är baktungt med hela soundet och spelar de här små grejerna. Alltså för, det är det också. Det svarar sent liksom. Boom. Ja, det låter lite... Men frågan är vad man... Det är ju lite funky så, men alltså kör du på den då? Ja, men vi kan... Vidare. Jag fattar precis vad du menar. Det är nästan som att man får trampa i förväg för att få till det. Så. Jag tyckte den var bäst hittills. Ja, jag tycker att andra hälften är bättre än första. Där och där. Sen är det bra att den är lite edgy den. Den. Jävligt tufft, det är go. Det är lite aggro tycker jag. Ja, kolla vilken av de två som var bäst då, första eller andra. Denna, hallå. Andra versen. Jo, men det var bra. Jag var osäker på om det var det här. Bam. Ja, men det är så jävla oschysst. Ja, precis där är det. Ja, vi tar det. Jag tycker att det ska vara four on the floor också. Check.
Björn. Jättebra för det första. Alltså, det är lite gött första, ja. Jag tyckte att det blev jättebra. Ja, det kanske var lite sådär. Ja, precis. Ingången är lite lustig kanske. Ja. Men, oj, jävlar. Men på andra hälften, när jag går och byter tonalitet, ja. Så får du gärna, jag vet inte om man ska gå upp till Raiden. Den är lite lightare, nej inte lightare men kanske är lite öppnare. Och där kan du spela ut lite mer också. Vi kan prova då. Men jag klipper ut det efter liksom första omgången. All right. Jag vet inte, sen spelar för mycket på fortfarande på... Jag menar, första hälften av andra versen är likadan. Men sen så är andra dubbo, bäb, och när jag byter, den går över till ride hela tiden. Ja. Och nu, barara. All right. Grymt. Fattar du vad menar du? Jag pratar om skägget. Världens bästa trummis sitter där. Jag vet det.